Nu är jag tillbaka här med avsnitt 3 på 125-bygget. Det här blir lite av en speciell video för att jag ska inte skruva något, utan jag ska fixa ordning den här svingen. För den är ganska ful och så, lite repig och ja, skitig. Och det ska nya lagar och saker i den, så jag vill att den ska vara fin. Och då har jag lite grejer här för att försöka göra det. Så jag har den här. Som jag ska slipa med, kanske, om jag känner att det behövs. Sen har jag nytt papper till den, som man också kan köpa hand med. Sen har jag en sån här, som man kan köra så här med, det blir jättefint efter det. Lite hårdare, och så har jag en lite mjukare version, som är använd, men ja. Men först av allt så lär jag ju ta ur de här skruvarna här. Jag vill ju ta av det här skyddet här. Under det här borde det inte vara någon, tror jag. Jo, det var det visst. Det var en skruv där under ändå. Väldigt skitig här. Den är otroligt skitig. Så att, då var det av. Det här kanske går att tvätta så att det blir fint igen. Eller så lär jag bara köpa ett nytt. Jag vet inte, vi får se. Det är dock lite trasigt här, ser jag. Så det kanske är bra nog att köpa ett nytt. Men då har vi den. De här dock, vet jag inte. Ser inte att skruven gick av där i. Skruven har nog gått av där i. Eftersom att jag tror inte de ska vara så här korta. Fast jag vet inte. Det kändes inte som att jag gick av, men jag vet inte. Och den här är ju av. Men ja, vi får väl bara sätta i en vanlig skruv där, en sån där. Så är det löst, spelar inte så stor roll. Behålla alla sån här material eller sånt. Så, var den ur. Och flyttar vi vidare till den där. Jag vet inte om den här ska vara delad i två eller om den har gått av. Den här har gått av. Den här kan ha gått av, för jag tror inte. Det känns som att den inte ska ha gått av. Det känns som att det ska vara ihopsatt. Så jag kanske får lov att köpa en Acerbis sån här. De är ganska snygga, så ja. Här inne var det mycket gummi. Ja, de här kanske vi ska försöka få ur. Det brukar kunna vara lite svårt. Det här har dock jag bytt en gång, så förhoppningsvis är det lugnt. Ännu. Två ur. Ja, kul att båda åkte ur så lätt. Nu har vi det svåraste kvar här. De här. Jag hoppas det här går. Nu jättelänge och nu är den här äntligen matt. Den var jättelöst till slut. Men
den är förstörd. Den här kunde man typ skruva en gång. Med alltså en vanlig skärmmejsel. Men den är inte så bra längre. Men det är skönt att jag fick ut den, för det där har jag tänkt på. Det har inte känts bra. Nu ska jag göra samma sak med den här, men jag kan inte spela in för jag har bara 14% kvar i GoPro. Så ja, vi hörs när jag har fått ur den här förhoppningsvis. Det är inte alls lika svår. Jag har redan fått den ganska lös. Så förhoppningsvis kan vi ut. Ja, det gick direkt med den här typ. Jaha. Sån där så gått sönder den andra. Då ska tydligen gå in en liten pilut här. In i så här. Som har gått av här. Så, nu har det bara det här kvar. Så nu ska jag börja med det jag skulle göra. Men jag tror att jag tänker börja med att tvätta lite med det här. Så kör vi. Jag ska fortsätta göra det här och sen lägga upp en bild på resultatet. För jag har bara 2% kvar nu. Så den kommer snart dö. Så då lägger jag in en bild på det färdiga resultatet. Jag tänker bara fortsätta med den här. Och det här. Ja, jag tänker bara fortsätta med det. Så hörs vi. Sådär, det är typ 2 veckor senare. Från förra klippet. Jag satt och redigerade den här videon. Och ja, jag hade inte tagit några kort eller någonting som jag sa att jag ska göra. Så här kommer det en liten video på den. Så som ni ser så var den rätt bra så här. Den slits ut väldigt fort. Oj, den var inte ens. Ja. Så körde jag bara så här över hela. Och då var det sån här fin. Så ja. Nya lager har jag inte beställt än, men det ska jag göra. Det fanns inte på 24MX. Så jag har köpt alla andra lager förutom det. I helgen ska den här ramen lästras. Sen ska jag skicka iväg den här på pulverlack. Sen det blir bra. Sen blir pulverlackad och fin. Det blir mattsvart, eller inte mattsvart, det blir blanksvart. Och här har vi mitt länkage. Det är inte helt klart. Det är inte som jag vill ha den. Men det blir säkert bra. Men ja, det var det. Så hörs vi. Nästa video. Hej hej.